why you lit me up with your touch. The fire within me, when I'm feeling empty, you fill me right up, baby. Fill me right up. I remember why you lit me up with your touch. The fire within me, when I'm feeling empty, you fill me right up, baby. You fill me right up. I guess I'm still lost in love. Still lost in love, it's you. Still lost in love. Still lost in love, it's you. Still lost in love. Still lost in love, it's you. Still lost in love. Still lost in love, you. Hey, as you see, I am ready to go. Jag fixade mig precis och jag ska till Linköping, jag ska träffa Oliver och we are going to chill and talk and eat and all that good stuff. Min buss åker om, jag tror typ en timme. Ja, typ en timme. So I thought that I can clean my brushes because I have used them a lot. Så ja, och efter det så kanske jag ska äta lite. Någonting, någon frukt, någon macka. That's it, actually. So, I will see you guys later. So, I am on my way to the bus station. And it's not actually so cold. That's so kallt. Som jag trodde. Jag har inga vantar. Så det är bra. Jag tycker det är jobbigt när man har vantar. Man måste alltid ta av sig vantarna. När man ska ta ut någonting från väskan eller fickan eller whatever. Men ja. Nu är jag på väg till bussen, as I said before. And it's like 10 minutes kvar. Ja. Så jag go. Caesar salad. Yes. Yes. Det är gott. Ja. Nu är jag fin. Jag börjar filma nu. Men nu sitter vi här i, vad heter det här kaféet? Linds café. Och innan där så var vi i Wayne's. Åt lunch. Och sen så gick vi runt på stan. Och sen... Ja. Vi köpte BH. Till mamma. Vad köpte du? Smink. Och ja, det var det typ. Nu sitter vi här, chillar, tar det lugnt. Jag och min te, han har sin Budapest och te. Hej, hej. All glammed up. Så jag ska sitta här nu. And enjoy life. Typ. Så den här tröjan. Den är fin. Men den var tröjan. Vart har ni använt den? Jag tror att hon ska börja problem att peka. Ja, Oliver ska börja vlogga. Nej, blogga. Och jag ska kanske börja vlogga. Jag vet inte än. Men jag har i alla fall börjat. Jag länkar min vlogg i videon i slutet sen. Ja. Jag ska börja vlogga idag. Så. Vadå vlogga? Vlogga? Vlogga. Vad blev jag? Sa jag vlogga eller vlogga? Du sa vlogga. Är du säker? För det har hänt en gång att jag sa vlogg när jag sa till barn eller någonting. Så sa jag fel. Jag trodde jag sa fel men jag hade sa rätt. Du sa fel. Vi får se. Jag får lyssna sen. Men jag ska kanske börja vlogga, jag vet inte. Blogga gör det redan. Blogga sa du, jag. Du sa blogga. Jag sa blogga. Nej, du sa blogga. Jag sa blogga. Hon sa blogga. Jag sa blogga. Hon sa blogga. Hon sa blogga. Jag sa blogga, okej. Okay. Låt mig vara. Du sa blogga igen. Jag sa blogg. Du sa blogga igen. Jag sa blogg. Nu sa du blogga. Jag är bara stragglad just nu. Okej. Okay. Hon ska börja blogga. Och jag igen. Jag ska kanske börja blogga. Blogga. Ja. Men jag bloggar. Jag tycker hon ska börja blogga.
prata med dina människor här. Eller hur? Kan alla snygga till Pika så här, man ska börja blogga. Kan ni kommentera där under så här, tummen upp eller tummen ner? Kommentera ja eller nej. Tummen ner. Eller, ja men inget tummen. Men att ni ska så här skriva i kommentarfältet sen. Ja eller nej. Om man får mer än fem jag, då ska hon börja blogga. Och om mindre än fem jag, då ska hon inte börja blogga. Ja, hoppas vi får mindre, okej? Okay? Nej. All people, som följer Deepika, kommentar yes. So, she's gonna blogga again. Bye bye. Hej hej. Hej hej. Now I am home, as you can see the background. Klockan är 6:30 om 2 minuter. Och jag kom hem typ 6:20. Ja. And jag kom in, jag åt och nu så sitter jag här. Hehe. And I will probably redigera lite av videon. Och sen se om vi kommer hitta på någonting. Eller om jag kommer hitta på någonting. And then, yeah, that's it. Saken med att jag, alltså, jag älskar att vlogga. Jag tycker det är jättekul att vlogga. Men redigeringen är rolig ibland. Om, alltså, ja, ibland. Men sen så kommer det här med att ladda upp videon. Och det är det jobbiga. Speciellt här hemma hos oss. För vår internet, vår wifi suger bajs. Liksom, jag förstår inte. Eller jo, den är dålig. Så jag förstår ju varför, men whatever. Ibland så står det typ 300 minuter. Ibland så står det typ 5000 minuter. Och jag måste verkligen sitta och vänta. Eller jag sitter inte och väntar. Jag brukar bara typ låta datorn vara på. Och sen gå och lägga mig. För jag redigerar ju videon på kvällen. Men det är ju inte bra att datorn är på hela kvällen. Men what am I supposed to do? Okej, okay. I can't. Okay. Så det är grejen med det. Nej. Vad just det? Jag visade ju lombanden jag gjorde hos Drishti igår. Den var ju svart. Nej, vilken färg var det? Röd och gud. Svart. Röd och vit. Ni som såg bloggen innan den här. Igår. Men så ville jag göra en annan. Så jag gjorde den här. Jag vet inte om ni kan se den. Fokusera då. Not my face. This thing. Ja. Så den här är mörkblå och vit. Tyckte det var finare. För den andra ser ut som typ danska flaggan. And no thank you. Okej. Men that's it. Jag vet inte vad jag kommer göra nu. Kanske kolla på några YouTube-videos. Plugga. And we'll see. Den hamnar. Det är brandbilar. 2 stycken. Bakom vårt hus. Jag tror inte det är något allvarligt. Nej, varför är det 2 stycken då? Ja, är det nu. De står ju bara, de gör ju ingenting. Yo. Jag kollar precis klart på Keeping Up With The Kardashians. Sen har jag hjälpt pappa lite med någon bild. Redigerar någon bild, jag vet inte vad. Och nu så tänkte jag avsluta vloggen. Och just det, och jag hittade den här nu. Det börjar klia. Jag har någon ni kan se där. Det är någon grej. Men mamma ser att någon typ insekt eller någonting har bitit mig här. Och det kliar jättemycket. Och det är en ful buckla eller någonting. Åh shit, man ser. Ew. Men ja, vi får väl se till att det inte klia. I hope it will work. Så klockan är
snart 9:10. And I will wash off my makeup and brush my teeth. And no, before I brush my teeth, I will drink tea and then brush my teeth. And then maybe go to sleep or something like that. So, peace out!